Det har blivit lördag den 10 juni och vi ska gå vidare i kapitel 2 och början av kapitel 3 i Hesekiels profetbok. Igår så pratade vi om den här konstiga visionen av en vagn med olika ansikten och konstiga hjul. Och idag så är det en helt annan typ av text. Nu kommer själva kallelsen. Om ni kommer ihåg Jesaja, så var det ju en vision av att Gud sitter på någon tron i någon fantastisk sal och undrar, är det någon som kan komma hit och hjälpa till? Och Jesaja ropar, ja, jag är här, sänd mig. I Hesekiels fall så talar Gud mycket tydligt och direkt och har en specifik uppgift för Hesekiel. Han skriver så här i sitt andra kapitel. Människa, nu är det alltså Gud som talar. Människa, res dig upp. Jag vill tala med dig. Och medan han talade fylldes jag, alltså Hesekiel, av en andekraft som reste mig upp. Och så fortsätter den här rösten och flera gånger att säga människa. Och så kommer där olika uppmaningar. Var inte rädd. Du ska få en uppgift. Du ska gå ut och tala. Och lyssna vad jag har att säga. Var inte motsträvig. Och så kommer det viktigaste. Nu är vi mot slutet av det andra kapitlet. Jag såg en hand sträckas fram mot mig. Handen höll en bokrulle. Han rullade upp dem och jag såg att den var fullskriven på både framsida och baksida. Och det som stod skrivet där var klagan, suckar och jämmer. Människa, sa Gud, ät det du ser här. Ät denna bokrulle och gå sedan och tala till israeliterna. Jag öppnade munnen och han gav mig rullen att äta. Människa, sa Gud, svälj denna rulle som jag räcker dig och fyll din mage med den. Och jag åt den och den smakade sött som honung. Och det här är väldigt spännande. Därför att det finns ju bokrullar även hos Jesaja. Men där äts de inte upp. Här äts rullen. Vi hör att rullen är full av text. Texten handlar om klagan och jämmer. Lite oklart vem som klagar. Är det folket som klagar? Är det Gud som klagar? Men det är ju någonting jobbigt. Och så äter han det och så smakar den honung. Någonstans här är ju budskapet att det ska vara trösterikt. Hesekiel talar till ett folk som har nästan gått under. Jerusalem är förstört, landet är ödelagt och de är fångna i fjärran rike. Och det är bara jämmer och klagan. Men så säger han, svälj, för det smakar honung. Det finns alltså ett hopp, det finns en fortsättning. Och nu är det intressanta att detta med att äta bokrullen och den smakar honung, det är någonting som verkligen har genomsyrat egentligen både judendom, islam och kristendom, fast på lite olika sätt. Om vi börjar med kristendom så kommer vi till nattvarden. Det förknippar ju inte vi med honung. Men då ska vi vara medvetna om att vi här i Sverige eller Nordeuropa använder ju rött vin till nattvarden. Och det är bara vi som gör det. Alla andra kristna kyrkor använder vitt vin. Sött vitt vin. Därför att smaken i munnen när man dricker vinet ska vara som av honung. Men det har vi liksom inte riktigt tagit med oss ända upp hit i nära Nordpolen. Men åker man till engelska kyrkan, åker man till katolska kyrkor runt om i världen så är det sött vitt vin. Så att nattvarden med sin söthet i vinet anspelar på den här texten. Vi ska dricka någonting, vi ska få in någonting i våra kroppar och då smakar det honung. I judisk tradition så är detta med honung förknippat med bokstäverna i det hebreiska alfabetet. När man undervisar små barn i bokstävernas värld så
sätter man, har man liksom små, små bokstäver utklippta, antingen i papper eller kartong eller plast. Och sen så lägger man lite honung på dem. Och när då barnet lär sig att ljuda tecknet så får den slicka på bokstaven och då kommer där smak av honung. Och därmed så är tanken att man pedagogiskt förknippar bokstäver med någonting sött. Att läsa och sen skriva, det är njutningsfullt. Det är gott att läsa för då smakar det honung i munnen. Och den, liksom, den pedagogiska idén hävdar många judar själv kommer ifrån den här texten i Hesekiel. Och islam då? Ja, där har detta blivit till ett sätt att uttrycka sig. När man sitter och talar med vänner eller med främlingar och har ett samtal om ärlighet och om innerliga saker och kanske andliga ting. Om man då vill säga att nu känner jag i vårt samtal att vi verkligen liksom har en kontakt med varandra, att vi säger viktiga saker och att vi är ärliga mot varandra. Då utbrister man, nu smakar det honung i munnen. Och då vet den andra med detsamma att det betyder, nu är Gud här i vårt samtal, i vårt möte. Så det är liksom en intern muslimsk kod för att beskriva att någonting heligt händer. Då är det honung i munnen. Och den första gången det uttrycket finns, det är här i Hesekiel-texten. Så visst är det spännande. Så nu tycker jag att du får fundera, liksom, vad betyder det här? Honung, svensk honung är väldigt tjock och trög och väldigt söt. För du tänker att det här är rinnande, mjuk honung från Mellanöstern. Vad skulle du vilja förknippa honungssmak med? När känner du honung? Och är honung någonting som är andligt? Skulle du kunna använda den bilden för att beskriva andliga känslor eller tankar? Spännande. Nu tar vi helg och så ses vi igen på måndag.